spelar du på basgitarren? Ja! Jag vill inte spela hur snälla. Här roligt blir det när... Shift me to the bone! Tagen, den är klar. It's a wrap. Jag Du, nu är det ledigt på toaletten. Puss. Det luktar på han, det gick ingen, han vill inte. Nej. Han är rädd för när. Han luktar faktiskt gott alltså. Tar du? Han luktar helt gott. Ja. Vi ska gå vidare så får vi. Hänger ju med alltså. Ja, jag menar det. A bit too close, maybe too close. Det är Sony TV. Så kan det gå. Jag har inte ätit. Ja, nej. Dick Tracy stol. Man får inte en lugn stund. Ska ta... Vad händer egentligen? Mimo. Boogie. Nu sa vi. Lite runkat, säg som det. Ska vi filma när vi packar hela vagnen? Och oj! Nej, nu börjar ju redan. Nu börjar cheese. Waiting, wanting, dreaming! Jag vill klicka för att vana klick. Varför gör man något sånt? För jag tycker om det svider. Så jävla snygg. You slip away. Man, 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 man. Du får inte dem tajta. Det är bara... Fuck me. Fuck me. Mimi. Mimi. Mimi.